Tänkte vi skulle kolla på en liten nyhet ifrån Sony idag. TX5, liten slimmad variant. Väldigt läcker måste jag säga, med touchscreen. Den har lite såna roliga funktioner som smile shutter, det vill säga att den tar när du ler. HD-filmning och väldigt tålig. Det jag tänkte vi skulle titta lite närmare på är en effekt som heter panorama. Fungerar enkelt att man håller upp kameran mot motivet. Man ställer in, sen tar man bilden och följer kamerans riktning som pilen på skärmen visar. Följer runt hela vägen. Bilden behandlas och sen är den klar. Och resultatet ser ut så här. Ganska rolig funktion, funkar väldigt bra på vyer, rum och så vidare. Dessutom är ju kameran tålig, tålfall på en meter och även vattendjup på, ja, kanske inte 3 cm men även ner till 3 meter. Skitläcker kamera, prova den.